Ja, då är det sista delen av politiken som vi ska prata om här. Då ska vi titta lite på överstatliga organisationer. En överstatlig organisation är en organisation som har flera olika länder som medlemmar. Till exempel, vår närmsta organisation som vi är medlemmar i Sverige är Europeiska unionen. Europeiska unionen startades efter andra världskriget under namnet Kol- och stålunionen, och där försökte man enas om en modell hur där man skulle försöka undvika att Frankrike och Tyskland skulle hamna i krig igen. Frankrike och Tyskland har ju, som ni säkert vet, varit i krig flera gånger tidigare under hela 1800-talet och första delen av 1900-talet så låg de ständigt i luven på varandra. Och vad man ville göra med Europeiska unionen var att man främst ville kontrollera kol- och stålproduktion i Europa. Så det var så det hela började. Så EU startades som ett fredsprojekt i Europa. Man ville bevara freden. EU utvecklades senare till att bli lite av en frihandelsunion, där man bestämde sig för att skapa en inre marknad utan tullar. Vi kommer att prata lite mer om Europas ekonomi sen när vi läser om ekonomi. Men man bestämde sig för att tillsammans ha att det skulle finnas fyra friheter i Europa. Varor, tjänster, kapital och människor. Varor och tjänster och kapital skulle få färdas fritt inom EUs gränser. Man skulle försöka kunna konkurrera med andra producenter i hela Europa och man skulle kunna flytta varor hur som helst fram och tillbaka och det kan man i princip idag. Vissa varor är skyddade men väldigt mycket tullar och skatter är borttaget från att transportera varor och tjänster mellan olika länder. Man ville även att människor skulle få röra sig fritt inom EUs gränser. Därför behöver man idag inget arbetstillstånd, till exempel om man vill åka och jobba i Frankrike eller Tyskland. Man behöver heller inte något speciellt tillstånd om man vill flytta dit eller om man vill börja plugga i ett EU-land. Så att vara medlem eller medborgare i ett EU-land innebär att man har väldigt fri rörlighet inom Europa. Här har vi en liten karta där vi kan se de nuvarande EU-staterna. Som ni ser så är det en lite gammal kartan. Det röda är nya medlemmar sedan 1 januari 2007. Och Bosnien, Serbien, Montenegro och Albanien är lovade medlemskap. Och de andra länderna, Turkiet, Makedonien och Kroatien, håller på och försöker att bli fullfjärdade medlemmar, men de har en bit kvar att arbeta med. Turkiet, speciellt mänskliga rättigheter, som är ett krav för att man ska bli medlem i EU. EU är också uppdelat så att de olika länderna betalar olika mycket avgifter till EU. Desto rikare landet är, desto mer betalar man i avgift till EU. Och desto fattigare landet är, desto mer stöd får man. Till exempel jordbruksstöd är någonting som är väldigt stort inom EU. Så det fördelas de pengarna som samlas in från de olika länderna, vilket gör att rikedomarna, eller om man ska säga välståndet inom EU, fördelas runt. Och detta är också en idé för att man ska försöka bevara freden. Tyskland under mellankrigstiden, mellan första och andra världskriget, led av en i princip ekonomisk kollaps, vilket gjorde att nazistpartiet kunde växa sig starkare. Man kan till exempel titta på Grekland nu idag, där Gyllene gryning, som är väl nästan ett parti som sympatiserar med nazisterna, börjar växa sig starkare där också. Och tanken var att i EU ska det här aldrig kunna hända igen, att ett land går under så som det har gjort. Så man försöker till viss mån fördela välståndet bland de europeiska länderna. Norge är inte medlem i EU eftersom man anser att det är för dyrt. Eftersom Norge är ett av världens rikaste länder så hade de fått betala väldigt mycket pengar till EU. Plus att man anser att man vill själv bestämma över allting. Varför är Sverige med i EU? Jo, delvis för att vi kan handla med andra länder i Europa. Vi är ju ett exportland. Vi exporterar väldigt mycket. Samt att vi kan resa runt i Europa. Men också att vi kan vara med och bestämma till exempel hur miljöpolitiken ska vara i Europa. För det är ju faktiskt så att det som händer i Polen påverkar oss i Sverige väldigt mycket.
Om vi går vidare så kan vi fortsätta till Förenta Nationerna. Förenta Nationerna bildades efter andra världskriget, egentligen efter första världskriget, men då under namnet Nationernas förbund. Det var ett misslyckat bildande och det blev väldigt verkningslöst, då främst för att USA stod utanför Nationernas förbund. Så man bildade om det efter andra världskriget till Förenta Nationerna. Förenta Nationerna ska vara, eller FN, ska vara fredsskapande, fredsbyggande och fredsbevarande. Och vad menar, hur ska man försöka nå detta? Jo, genom nedrustning av världens krigsmateriel. Man ska använda sig av fredsstyrkor för att skydda länder som är utsatta av andra länder eller grupper. Och man ska fördela bistånd runt om i världen där det behövs. Man ska också jobba för att ta fram riktlinjer för hur mänskliga rättigheter ska ses på i världen. Som ni ser på punkterna här, det ska alltså vara en mötesplats för alla världens länder där man ska kunna diskutera olika konflikter som uppstår. FN ska verka för att det ska vara vänskapliga förbindelser och man ska försöka i allra högsta grad förhindra krig och konflikter. Och tillsammans ska man försöka lösa jordens ekonomiska, sociala och kulturella problem. Generalförsamlingen skulle man kunna kalla är riksdagen. Även om de inte är lagstiftande så är det där de flesta besluten fattas i generalförsamlingen. Alla länder som är medlemmar i FN har en röst, så det är inte någon skillnad på om man är många i ett land eller om man är få, till skillnad från EU där man har mer att säga till om ju större land man är. Men i FN har alla länder en röst. För att ett beslut ska fattas så ska man ha 51% av rösterna. Alltså en enkel majoritet. Medlemsavgiften till FN den varierar väldigt mycket. Det minsta man kan betala det är 0,001% av FNs budget. USA betalar någonstans runt 20% och Sverige runt någonstans 1-2% av FNs totala budget. Generalförsamlingen beslutar om alla humanitära insatser som inte är militära i världen. Alltså till exempel hur bistånd ska fördelas, vad man ska satsa på i olika länder, vilka länder som har störst behov av att man ska få bistånd. Mänskliga rättigheter, hur de ska utformas. Och man har den internationella domstolen. Internationella domstolen ska lösa tvister mellan olika länder som uppstår. Och alla länder som är med i EU måste rätta sig efter domstolens beslut. I FN finns även någonting som kallas för säkerhetsrådet. Säkerhetsrådet var någonting som också bildades efter världskriget. Och i säkerhetsrådet så var det från början 4 permanenta medlemmar. Nu är det fel flagga för det var Sovjet som var medlem då, inte Ryssland. Men då var det Frankrike, USA, Storbritannien och Sovjet. De vinnande makterna efter första världskriget. Och de bildade säkerhetsrådet som skulle bestämma över FNs militära styrkor. På senare år har även Kina kommit med i säkerhetsrådet. Alla de här 5 medlemmarna har vetorätt i säkerhetsrådet och det betyder att om det fattas ett beslut, om 4 länder säger ja till att man ska gå in med militär, till exempel i Syrien, och ett land säger nej, då blir det ingenting. I Syrien så sa Ryssland nej för att 3 av länderna stod på revolutionära sidan medan Ryssland står på Assads sida, alltså regimens sida. Så därför har man inte gjort någonting, man har inte gjort några militära insatser i Syrien. Det finns också 10 medlemmar i säkerhetsrådet som varierar, som inte har vetorätt som de 5 permanenta medlemmarna har. Säkerhetsrådet ska verka för att man upprätthåller internationell fred och säkerhet. Och vad kan man mena med detta? Jo, de ska lösa konflikter på fredlig väg så långt det går. De ska ha fredsbevarande styrkor, inte krigsförande styrkor. Och de ska enbart egentligen medla i konflikter mellan olika länder. Så är ju inte alltid fallet, för ibland så är det väldigt svårt att veta vem som är vem i en konflikt. Vi har ju den konflikten som vi pratar om idag om i Centralafrikanska republiken. Där det är en jihadistisk terroristisk rörelse som har gjort en militärkupp och störtat regimen. Där det håller på att utbryta ett inbördeskrig.
där FN kommer gå in och försöka stoppa detta. Men tanken är att man ska skydda de som är utsatta med sina militära trupper. Man anfaller inte länder på så sätt med sina militära trupper. Här kan vi se KFOR-styrkan från Sverige, de tre till höger i alla fall, i Kosovo. Vi ska sen prata lite säkerhetspolitik och vad säkerhetspolitik kan innebära. Säkerhetspolitik i Sverige innebär att vi är neutrala. Och då kan man börja diskutera vad innebär det att vara neutral egentligen. De senaste som har kommit upp inom säkerhetspolitik är de här två organisationerna som har varit på tapeten väldigt mycket. FRA och NSA. Försvarets radioanstalt och National Security Agency. Som tillsammans avlyssnar allt vad vi gör på internet, telefoner och liknande. Eller de avlyssnar inte allt, men NSA har det kommit fram nu senaste att de har avlyssnat väldigt, väldigt många. Som de kanske egentligen inte borde avlyssna. Bland annat till exempel Angela Merkel, Tysklands förbundskansler, har blivit avlyssnad. Och många franska medborgare har även blivit avlyssnade. Och det har nu även kommit fram att FRA har sålt en massa information till NSA. Och man kan ju tycka vad man vill om detta, men FRA har faktiskt funnits ända sedan världskrigen i Sverige och avlyssnat trafik redan då och egentligen verkat i hemlighet väldigt mycket i Sverige ända fram till det började komma fram och man ville lagstifta kring FRA för några år sedan. Och frågan är ju hur mycket kan vi offra för vår integritet egentligen? Hur mycket vill vi att vårt privatliv ska vara synas för makthavarna? Och vad ska de ha för befogenhet att göra olika saker egentligen? Som vi egentligen skulle diskutera på lektionen. Men det kan vi göra sen. En annan säkerhetspolitisk organisation är NATO. Som också kom till efter andra världskriget. De hade en motsvarighet som hette Warszawapakten. Men som försvann i och med att Sovjet försvann. Länder i NATO ska skydda varandra om de blir anfallna. Det kallas för North Atlantic Treaty Organization. Och här ser vi en karta över NATO-länder i världen. Det är inte mycket svårare än så att man har ett militärt samarbete där alla länder har gått med på att om något annat land anfaller ett av de här länderna så kommer NATO-styrkor från de här länderna att skydda detta landet och ge sig in i kriget helt enkelt. Sverige är neutrala, men man deltar även i något som heter Partnership for Peace. Partnership for Peace är de här 19, eller de 19 NATO-länderna plus de här 27 andra länderna. Och det är ett säkerhetssamarbete. Säkerhetssamarbete där man försöker komma överens om hur man ska arbeta och att man helst vill ha lite öppna kort gentemot varandra. Så man inte tror att någon håller på i hemlighet med någonting. Till exempel rustar upp eller bygger några nya vapen eller liknande som kan hota grannländerna. Så det är därför Sverige är med i detta. För att visa att man faktiskt är militär eller att man är neutrala. Och Partnership for Peace har inget tvång att man ska behöva hjälpa någon annan. Utan det är egentligen bara att man ska spela med öppna kort mot varandra och faktiskt inte visa att man håller på att förbereda någonting. Sverige är ett neutralt land. Men neutralitet är egentligen bara någonting som finns i krig. Och det som vi är alliansfrihet har vi i Sverige. Som ni ser här, neutralitet är krig, alliansfrihet är fred. Så man kan säga att vi har alliansfrihet i Sverige eftersom vi inte ligger i krig nu. Men i en krigssituation så skulle vi ställa oss neutrala. Alltså vi skulle inte välja sida. Det här är någonting man verkligen kan diskutera huruvida vi är det eller inte. Men det blir en annan gång. Vi ska göra det.